filma. Ja. Så här finns det verkligheten. Så här verkligheten är så fint så här. Det här var vackert filmat, det här! Det ser vackert ut! Och träden och... Åh! Jättevackert med tillgången i den här filmen. Höga stammar, inte så mycket bara. Solgångsfilmen heter den. Solnedgångsfilmen? Ja! Youtube-solgångsfilmen heter den här.